Okej då. Då är vi tillbaka. Ja, då är vi tillbaka. Med säsong 3. Mm. Finally. Det går snabbt ändå. Tredje säsongen. Det är bra. Ja. Ja, det är kul. Jag är riktigt taggad. Ja, jag också. Vi har mycket stora planer den här säsongen faktiskt. Ja, gud ja. Ja. Det händer lite annorlunda grejer. Mm. Lite nytt, så att säga. Ja, vi har ju en överraskning sen i slutet vi kommer dela med oss av. Mm. Så stanna kvar för att höra det. Och redan nästa vecka så får vi vår första gäst. Mm. Och det blir min lilla syster som kommer hem och spelar in ett avsnitt med oss. Hon bor i LA. Ja. Så att vi har ställt frågan till er om ni har några frågor till henne. Ja. Dels om det, hur det är att bo, studera och jobba i LA, USA. Och lite, det är många som vill höra lite så här, hur det är att vara anhörig till en anorektiker. Ja. Och mycket sådana frågor får jag ofta. Mm. Så att nu när hon kommer hem så passar vi på att spela in ett avsnitt med henne. Så det blir bra. Hoppas att det blir uppskattat. Ja, det ska bli väldigt roligt i alla fall. Och kul med första gästen. Alltså vi har ju verkligen tänkt så länge att vi ska börja ta in gäster. Och ja, vi har ju några på G också. Så nu, den här säsongen, nu blir det av. Nu blir det massor. Din syster ska också gästa. Ja. Bland annat. Mm-mm. Vi håller på att glömma säga hej. Ja. Okej, vi hälsar nu då. Mm. Hej och välkomna till, eller vad säger jag? Välkomna tillbaka till, okej. Okej, hej och välkomna tillbaka till Kan du relatera? Du säger att vi kan du relatera? Ja. Jag tänker, kan ni relatera? Ja, nej, kan du. Kan du relatera? Och det är varmt. Ja, det är riktigt varmt. Men vi ska ändå vara glada att sommaren typ har kommit tillbaka lite. Ja. Mm. Men det är inte långt kvar nu, utan det är höst. Nej. Nej, det är ju inte det. Det börjar närma sig. Det har ju redan varit skolstart och tillbaka till jobbet. Ja. Vi har ju haft lite semester här från podden. Och jag har ju framförallt haft semester. Du har ju jobbat på. Men jag har haft semester både från jobb och skola och podd. Mm. Så jag har ju varit helt ledig. Ja. Nu ett par veckor. Skönt. Ja, jätteskönt. Ska vi prata lite om vad vi har gjort medan vi har varit iväg? Ja. Varit borta. Börjar du? Ja. Som ni vet så skulle jag ju tillråda oss. Så att först och främst så var jag på råd oss en vecka. Ja. Och det var ju alltså hur bra som helst. Jag hade inte kunnat önska mig någonting mer av resan. Utan vi hade det verkligen jättebra. Det var varmt och skönt och mysigt. Väldigt sådär börja semestern med en vecka där man slappnar av i ett varmt land var verkligen perfekt. Ja. Och jag kom på det nu, jag hade ju till och med glömt att jag har varit i Rhodos. Så jag har ju tänkt att vi, eller såhär, om vi ska prata om vad vi gjort på semestern så har jag typ glömt bort att jag har varit där. För det känns som att det var ett tag sedan. Ja, jag med. Men jag kom ju på att, ska jag nämna då, by the way, min upplevelse av bargatan. Ja, du var där! Alltså jag kan säga så här, jag var inte där, så. Nej. Vi gick förbi. Du åkte en taxi förbi och du kände att stanna inte här. Men det var ganska nära dit. Mm. Så att sista kvällen så hade vi sagt, eller om det var näst sista kvällen, så hade vi sagt att vi skulle gå förbi och kolla läget. Mm. Bara för att, som sagt, jag har inte varit på varken så här Magaluf bargata, Rhodos bargata eller någonting sånt. Nej. Skulle kolla hur det såg ut för att få en liten uppfattning. Och jag går in, kommer bara några steg, några meter in på gatan. Och där ser jag en kille som tar tag i en tjej, vänder på henne och börjar jucka mot henne. Liksom han böjer ner henne fram så. Vänder, böjer ner fram och jucka mot henne. Och där tappar jag det. Ja, det gick inte ens en minut innan jag såg det här. Och jag bara, nej, det här känns sorgligt. Det här känns inte som min cup of tea. Så att jag bara gick raka vägen. Jag bara gick igenom allt och folk bara drog igen. Ja. Kom in här och jag bara nej. Ja, jag vet. Så att jag hade inte haft några andra förväntningar på bargatan om jag ska vara ärlig. Och absolut kul att se. Men det var lite för mycket typ machokillar och lite så objektifiering. Och så här. Ja, det var inte. Alltså jag förstår att folk kan tycka, alltså särskilt yngre kan tycka att sånt kanske är roligt. Men jag har ju aldrig riktigt tyckt att sånt är kul. Nej. Så för mig så såg det ganska sorgligt ut, får man säga så.
ja. Det är ganska elakt att säga att det såg sorgligt ut. Men jag tyckte att det såg ganska sorgligt ut. Ja. Alltså jag höll på att börja gråta när vi gick därifrån. Av det jag såg. Av allt jag såg. Så när jag väl hade gått igenom och var ute så blev jag så här, men gud, är det här? Ser det ut så här? Ja. Nej, för att jag tycker att det är lite... Eller så jag behöver tänka på alla tjejer där som så blir lite osäkra. Jag vet inte. Folk har säkert jättekul och jättebra. Ja, men... precis. De har nog väldigt roligt. Mm. Det är ju väldigt många faktiskt som gillar sånt. Ja, det är men det. Men jag tycker att det är lite så äcklig. Alltså, min miljön är väldigt äcklig bara. Och ja. Så. Sen absolut att jag har haft jättekul där också. Men det blir lätt för mycket. Ja. I alla fall för mig. Ja. Så, ja. Ja, full... Eller ja, nej, jag tänkte säga att jag har full förståelse för de som gillar det. Men det har jag inte. Men jag kan ändå acceptera att folk tycker om det där. Ja. Men för mig var det inte min grej bara. Nej. Ja, i vilket fall. Så det var det. Jag var på Rhodos i en vecka. Ska jag gå vidare? Mm. Mm. Sen så kom jag hem till Stockholm, mellanlandade lite. Sen åkte vi tillbaka igen mot hemtrakterna. Så jag har ju typ varit max en vecka i Stockholm under de här 4 veckorna. Mm. Och så åkte vi hemåt igen mot... Örebro-trakterna, där jag kommer ifrån, träffade familj, bodde i mina föräldrars hus, jag och min sambo då, bara vi nästan en vecka, var på båten några nätter och så. Så att det var verkligen så här, alltså, lugnt och skönt och typ så här trevligt att antingen bo på båten eller bo i ett hus själva och inte sitta i en lägenhet, tyckte jag var väldigt skönt. Verkligen. I och med att jag ändå uppväxt med det så var det väldigt... skönt faktiskt att komma hemåt och bara lite lugn och ro. Ja, nice. Så det har varit jättebra. Ja. Mm. Du då? Ja. Jo, jag. Vad har jag gjort ens? Det känns inte som att jag har gjort så mycket. Alltså, jag har ju jobbat på med min YouTube-kanal och min OnlyFans. Ja. Alltså så jag har ju kört som vanligt. Gått och tränat, varit på kontoret. Sen bara umgås med Johannes och typ... som det vanliga. Så för mig har det egentligen inte varit någon skillnad. Nej. Förutom att vi inte har spelat in podd då. Alltså, så. Men jag har varit på strandbyggen ett par gånger. Och du och jag var ju där. Ja. Hallå, vi måste berätta vad som hände. Eller jag måste berätta vad som hände med mig. Och du var ju med. Du och jag var då på strandbyggen. Hade det jättetrevligt. Och så åker vi hem redan vid 10. Ja, just det. Det är där du ska berätta. Eller vad är det nu? Aha. Ja. Redan ganska tidigt. Liksom typ 10 och bara, nej, men vi åker hem till mig istället. Och för... jag vill hem till Milly, hon var ju själv hemma. Och då tänkte vi att vi kan bara sitta och dricka lite hos mig. Mm. Så att vi åker en taxi, ska åka hem till mig. Mm. Och så när vi ska kliva ur taxin, vi kollar så att vi inte glömt någonting, båda två. Mm. Sen stänger vi igen dörrarna och jag öppnar min väska för att ta fram nycklarna. Och inser att min mobil är borta. Så den ligger då kvar i bilen. Och Evelyn kollar Life360-appen där hon kan se vart jag är någonstans då, min plats. Och där ser hon hur min mobil åker. Ja, den åker bort. Iväg. Mm. Så att paniken då. Och vi försöker ringa till min mobil för att tänka att han måste ju höra den och svara. Ja. Men han svarar inte. Vi ringer liksom hela natten typ. Ja, och till Uber flera gånger. Mm. Det gick ju inget vidare där heller. Nej, så att jag bara kände bara, nej men skitsamma, jag orkar typ inte bry mig. Så att vi hade och där kände jag att så här, nej men gud, alltså, vi måste ju få tag i din telefon. Vi kan ju inte fortsätta liksom sitta här och ha trevligt. Jag alltså lite så här kontrollbehov. Ja. Och du bara, nej men nu släpper vi det. Nu ska vi ha trevligt. Ja, jag kände bara, jag orkar inte att det här ska förstöra vår kväll. Liksom. Nej. Du och jag skulle ha en så här trevlig kväll som inte vi haft på länge. Så, här, så att ja. Men dagen efter då så kände jag att jag åkte och köpte en ny mobil. Det första jag gjorde på morgonen. Och det var lite skönt ändå typ att inte ha någon mobil. Fast jag kände mig som att jag levde på stenåldern, du vet. Så här. Ja. Jättekonstigt kändes det. Men ändå lite trevligt på något sätt. Så jag åkte och köpte en ny telefon. Och sen låg jag bara hemma i soffan. Jag var bakis. Och så bara kände jag att jag orkar inte bara sitta och vänta på typ att Uber ska höra av sig eller något. Nej. Så att jag kan ju då se också vad min telefon är på att hitta min iPhone. Mm. Så att jag och min lilla syster Johanna då, tar min bil och så åker vi på jakt efter honom. Mm. Så att vi jagar honom i stan och vi fick tag på honom ganska fort i Gamla stan. Och då körde vi upp bredvid honom och bara, hej, du körde mig igår. Jag har glömt min mobil i baksätet, typ. Och han hade ingen koll på det här alls. Han hade inte hört den ringa. Han hade inte märkt någonting att det låg en telefon där. Men vi höll på att ringa till den då och
så fick jag kolla i baksätet och där låg den på sätet. Va? Ja, så någon måste typ ha kanske plockat upp den från marken eller något. Eller så låg den på sätet. Sätt den om den låg på men sätet. Om sätet var alltså svart. Så onyktra var vi ju inte. Nej, men jag tänker att det var mörkt ute, sätet var svart. Man kanske inte såg den typ. Nej. Och så kanske man inte kollade så noga för man tänkte att vi har nog inte glömt något. Liksom. I alla fall då så fick jag ju tillbaka sen och han bara, ja, du hade jävligt tur för att jag har ju kört jättemånga här. Någon kan, kunde jag ha snott den eller så. Så att jag fick tillbaka den dagen efter. Så det var väldigt skönt. Jag är glad att jag åkte på den där jakten. Det var ganska kul också. Ja, jag kan tänka mig det. Ja. Men det är alltid skönt att ha sin telefon nu med att man har en massa grejer på den. Jep, verkligen. Du som jobbar med det du gör också. Ja, jag vet. Kanske inte skitbra om den. Tänkte kul om någon kommer in i den. Ja, men så slutet gott, allting gott och du fick en ny telefon. Yep. Och vi hade ju pratat tidigare under dagen att du var sugen på att köpa en. Det var så sjukt. Precis. Så det var lite sjukt. Att det blev som en mening. Typ. För jag hade ju tänkt köpa 15 länge. Men sen bara när jag kanske väntar på 16 eller något och typ orkar inte ta tag i det för att min mobil funkar ju fortfarande då bra. Liksom min gamla. Men så hände ju det här då och då blev jag ju typ tvungen. Ja. Eller lite så. Tvungen var inte jag hade. Eller jo. För enligt mig själv så hade jag inget annat val. Ja. Ja. Utöver där då? Du har varit på, har du varit på Strandbryggan flera gånger? Ja, jag var där med Johannes en gång också. Men sen har jag inte varit där. Det hade väl kanske varit trevligt att gå dit någon dag mer. Men jag har inte känt det den här sommaren. Att jag är alltså sugen på att gå ut någonstans. Nej. Eller jag dricker knappt längre överhuvudtaget. Så, nej, alltså same. Mm. Jag var onykter en kväll på semestern. Mm. Och det känns som att folk verkligen går ut och dricker på semestern. Ja. Alltså så här att det blir, man kan dricka vilken dag som helst där i veckan. Jag vet, för men folk det så lägger är ut hela tiden att de dricker. Jag vet, så var det förra sommaren. Då var jag ute konstant hela jävla tiden. Ja. Och jag förstår inte, men då var det jättekul. Det var det enda jag ville göra. Men den här sommaren så känner jag har typ inte gjort det. Alltså jag kan nog räkna på en hand så många gånger jag har druckit. Alltså den här sommaren. Liksom. Ja, samma eller, här. Ja, jag vet inte, sen det här året har varit ganska så nyktert. Alltså. Ja, för mig med. Men också så här, på semestern då när jag var onykter den där gången. Dagen efter. Mm. Jag var så här, nej men, eller typ, alltså nästan under kvällen också. Mm. Att man blir så här, bara, nej, det här är typ inte kul värt längre. Nej, alltså så här, det är kul att vara med dem man är med. Mm. Så. Men det är inte min grej. Och absolut att man har funderat förut på att så här, ska jag bli nykterist typ? Bara för att. Ja. Men nu, det är liksom på en annan nivå nu. Nu känner jag att så här, ja, alltså det ger mig inte så mycket. Jag hade kunnat haft den här kvällen utan alkohol. Varit helt nykter bara. Ja. Så att jag börjar typ så här, få lite så. Men sen absolut, om det är något särskilt, kanske dricka något glas. Men det är typ så, alltså senaste året har sett ut också. Det känns som att man har druckit successivt så mycket mindre. Att det känns som så här, ja men jag uppskattar så mycket mer att typ ta ett glas vin till maten än att gå ut och ja, när fan går man ut ens? Vi går ju aldrig ut längre. Nej. Och sitta och dricka hemma gör man ju inte heller. Nej. Så att det känns som att så här, ja, man kanske inte behöver sätta en stämpel på det då. Men det känns lite som att så här, då kan man ju undgå alkohol ännu mer typ. Ja, ja. Jag har också funderat på om man ska bara bli nykterist typ. Men dock så känner jag att det blir då att man sätter, blir ett krav på sig själv lite så. Det är bättre att bara inte säga, man kan bara, behöver inte dricka bara istället. Och så kan man ju fortfarande dricka då och då när man känner för det. Annars blir det ju typ kanske att man blir besviken på sig själv om man säger att man ska vara nykterist och sen dricker man ändå, du vet. Ja, det är sant. Så att jag har ändå bestämt mig för att jag inte ska bli nykterist. Men jag med tanke på hur jag har betett mig förut så skulle jag nästan vilja kalla mig nykterist. Ja, faktiskt. Faktiskt. Men, Nej, men jag börjar fundera på om min kropp ens tål alkohol. För jag känner, jag känner en så här, en dålig känsla så fort jag dricker första glaset. Så känns det inte bra, men det kan ju vara kopplat till huvudet. Ja. Att jag bara så här, det här är onödigt, jag vill inte vara egentligen, varför ska jag dricka alkohol? Ja, så är det. Så men då det är så här, det är ju onödiga situationer också. Det kan ju vara typ att jag tar ett glas vin och så bara, nej, men det känns inte bra i min kropp. Och jag, inte att jag är onykter på något sätt, utan bara så här, känns det inte bra. Nej, ja, men jag fattar ändå. Märkligt. De sa ju alltid det när vi var yngre, du och jag. De sa ju alltid äldre att så här, hur orkar ni festa 2 dagar? Så, så jag är bakis i en vecka. Typ, så här. Vi har typ kommit dit nu. Yep. Vad kul.
Ja, nej, men det är väl inte så illa. Alltså, nej. Det är ganska trevligt, tycker jag. Ja, att man, jag älskar att vara nykter. Ja, man får så mycket mer gjort och sånt. Oh, det låter verkligen när vi pratar som att vi dricker jättemycket. Eller som att vi har druckit jättemycket. Ja, det du har ju i och för sig gjort det. Jag också druckit ganska mycket. Ja. Ja. Okej. Okay. Yeah. Yeah. Det är ju ganska många som skriver till oss bara, måste ni vara fulla hela tiden och sånt. Ja, till och med när vi inte dricker. Jag vet, det är inte sant. Alltså i början när vi började spela in podd, då gjorde vi ändå det. Ja. Men då var det att vi drack den gången för att vi skulle spela in. Det var inte så att det var ju då den enda gången kanske på veckan vi drack. Ja, precis. Alltså lite så blev det ju. Men ja, inte, det var det inte för mig i och för sig kanske. Men i alla fall, nej men ja, i alla fall så, ja, whatever. Folk har fel bild. Ja, folk har ju väldigt lätt fel bild. Jep. Uppenbarligen. Jep. Jag tänkte dela med mig lite av info om mig. Ja. För att på senaste tid så har jag fått väldigt mycket frågor om vad jag jobbar med. Mm. Och folk säger så, ja men du pratar om att du jobbar, men vad jobbar du med? Och vad läser du i skolan? Typ, vad går du för linje? Typ sådär. Och det kanske är lite otydligt, för vi nämnde ju typ det i vårt första avsnitt, för det var lite så här introduktionsavsnitt. Ja. Men sen tänker jag att kanske inte det är jätteintressant, så det blir inte att vi pratar om det. Så jag tänker att jag nämner det här en gång till för alla som har undrat. Min pappa är ju då egenföretagare och jag gör väldigt mycket administrativt åt honom. Så jag sköter bokföring, skapar kundfakturer, jag räknar på jobb, sköter marknadsföring och avtal och lagersaldo, mycket, alltså väldigt mycket, men framförallt administrativt. Jag har säkert glömt någonting av allt jag gör. Och sen på sidan av så säljer jag spabad som min egen liten bisyssla för skojs skull och för provision. Typ och så. Och sen så skolan läser jag ju upp mina gymnasiebetyg. Mm. Och det är, eller läser upp, jag läser klart min gymnasieutbildning. På grund av att jag inte fick eller kunde gå kvar i skolan när jag blev sjuk i anorexi, så tvingades jag sluta. Så då läser jag upp det nu ifall att jag skulle vilja läsa i framtiden på universitet. Ja. Ja, så det är vad jag gör om dagarna. Yes. Mm. Det kanske är lite luddigt att vi sitter här och bara, jag är så stressad och jag har så mycket och jag folk säger att jag är utbränd och utmattningssyndrom. Mm. Att jag visar tecken på det. Men ingen vet vad jag gör. Nej. Men det där är så sjukt, för att folk skrev det efter min blogg där jag grät. Kommer du ihåg? När jag grät i en blogg. Ja, ja var, jag alltså, såg det. Det var hur, alltså, hur allihopa bara skriver att jag är typ vad de skrev. Men utmattningssyndrom typ och sånt här. Jag bara, men det, hur fan då fick folk det till det? Det var ju bara det att jag var känslig för att jag skulle få mens eller något. Ja. Det var ju verkligen bara det. För att, och jag fattar inte, för att jag mår så jävla bra. Men jag har ju haft nu då två gånger, men jag har ju kopplat det till att det var mensen båda gångerna. Som jag bara har haft så lätt till gråt. Men hur har det gått med det där nu då? Har du mens regelbundet? Nej. Nej, men det kommer ju två veckor sen istället för typ två månader sen. Ja, men för, det är ju ändå precis, bra. Precis, för nu... Senast så var det då, den kom två veckor för sent. Och förra gången kom den två månader för sent. Så det känns som den börjar komma regelbundet igen. Typ. Ja, det är jättekul. Och det verkar som att jag får nu ömma tuttar. Och att jag blir känslig. Kroppen börjar hitta tillbaka lite kanske. Ja, men så där har jag aldrig haft innan. Jag har aldrig haft ömma bröst eller att humörsvängningar och sånt. Typ. Men, ja. Men det sjuka är ju den att när jag då gråter... Så mår jag ju fortfarande bra. Jag mår ju inte dåligt när jag gråter, utan jag bara gråter. Det är så sjukt. Det kommer bara liksom. Det kommer bara, och jag fattar inte varför jag egentligen gråter. För att det, men det kan ju vara så runt mensen. Alltså jag kan ju vara likadan. Men jag gråter ju till mycket. När jag har mens. Med folk, men också så här, såg du att Alexandra Nilssons hund har gått bort? Fy fan. Jag alltså jag bröt ihop totalt. Men då hade jag inte mens, det gjorde jag bara ändå. Ja, men jag har ju så svårt att gråta. Alltså, jag gråter ju för fan aldrig. Alltså, nej, jag har ju blivit världens lipsill. Jag gråter ju för sånt där. När folk friar, när folk får barn, när folk dör, när hundar går bort. Alltså, jag gråter, alltså, jag vet inte vad som hänt. Jag tror att det är mina mammahormoner, tänkte jag säga. Nej, jag vet inte. Fan, jag känner bara att jag är så jävla okänslig. Typ. Det är kul att det kommer tillbaka, i alla fall lite ändå här och där. Ja, men när man är okänslig så kan man ju sakna att känna. Ja. Eller så här, jag har haft perioder där jag har mått sämre och jag bara så här, jag bryr mig inte. Oj, den där gjorde illa sig eller det där hände och jag kunde inte bry mig mindre. Jag har också typ så här funderat över så här, varför
bryr jag mig inte mer, typ. Ja. Eller känner du så? Att så här, varför bryr jag mig inte mer? Ja. Ja. Det, men jag tycker det är lite skönt så också. Ja, det är det ju. Faktiskt. Ja, det är inte så överdrivet att jag är helt obrydd. Men jag kan ju verkligen... Fast vissa saker är jag bara helt obrydd på. Mm. Och det är ju skönt. Alltså, ja, det är ingenting, det är jag klagar inte på det faktiskt. Hittills så har det inte skapat problem för mig. Nej, det är bra. Så. Mm. Ja, du vet ju hur jag skulle fråga dig. Ser du någon skillnad? Men okej, okay, om vi ni som kollar på YouTube då. Ser ni någon skillnad? Har ni märkt någonting på mig i det här avsnittet? Ja, om ni inte har det så, eller så har ni gjort det. Men jag kommer säga nu i alla fall. Och det är att jag har plockat ur min ögonbryspiercing. Får jag se vart satt den? Ah, där. Så man har ju, nu det är ju röda märken där. Den kommer väl, den har nog redan läkt ganska alltså, ihop. Den har inget hål där längre. Men det kanske blir lite ärre eller så. Men jag bryr mig verkligen inte om det. Alltså, jag skiter fullständigt. Men du har bestämt dig nu för att inte ha en. Men saknar den så tar jag en ny bara. Alltså, det gjorde så, det var inte så farligt ändå. Liksom. Men jag kände att den blev lite irriterad. För jag bytte nämligen piercing till en staven. Var liksom lite för kort egentligen. Så att, och den var i guld och den blev lite irriterad typ. Mm. Och så behövde jag ju då byta. Men då hade jag bara silver. Och jag hade inte möjlighet att åka och köpa ny piercing. Och då kände jag bara, men jag hade ändå tänkt att jag kanske skulle ta bort den alltså, snart. Och då kände jag, men då tar jag bort den nu. Och så testade jag bara ta bort den. Och så kände jag bara, fan jag blev mycket snyggare. Så att då bestämde jag mig för att jag tar bort den. Ja men skönt, det verkar att, som ett ganska lätt beslut då. Ja, så det var inte jag. Det var kul att ha den där ett tag, men jag kände, nu har jag tröttnat på den. Men då piercer du dig på ett annat ställe istället? Ja, vi har ju tagit min navelpiercing igen. Ja. Den har ju varit enväxt nu i... Vad är det? 3 år typ efter min BPL. Så var ju så svullen av magen så jag kunde inte stoppa in den igen efter operationen då. Nej, men man var tvungen att ta ut den. Jag har ju saknat den men jag har ju tänkt att jag vågar inte ta en ny. För att jag har ju varit så rädd för att pierca mig. Och tänkt att jag kommer aldrig ta en ny. Men sen har jag ju nu blivit, alltså vågat börja pierca mig igen. Ja. Så att, då tog jag en av en nu. Men gör det ont? Nej, men alltså inte, jo lite typ, men och betog den ju. Hur rondare än ögonbrynet? På sätt. Då vi typ samma kanske lite. Men naven, då var ju, vi tog också exakt samma hål. Så att det kan också ha gjort lite ondare för att det är ärrbildning och sånt där typ. Men det gick jättebra i alla fall. Sen har jag tagit ett nytt i örat här uppe i Helix. Åh, nice. Den här har ploppat ut. Det är en sån här kedja då som ska, man gömmer den i bäcket där uppe i örat liksom. Och så ska den här kedjan hänga ner så att den ska typ se osynlig ut. Så det är bara en kedja som hänger ner. Men den har liksom nu tittat fram så att nu ser man hela örhänget istället. Men ja, lite svårt att förklara. Men, Och jag har sett på TikTok en sak om elefanter. Mm-hmm. Som jag vill dela med mig av. Du kanske vet det här, jag vet inte. Men visste du att elefanter, de har namn på varandra? Nej. Så att de gör olika, de döper. Sina vänner, alltså så, de har egna namn så de kan ropa på en viss specifik elefant. Aha. De kan ropa på varandra och de kan svara, alltså de vet, de har de vet vem de språk. Ropar på. Ja, de vet vem de ropar på liksom. Så det är jättekul ju. Elefanter är så smarta ändå. Att de har, och de kan ropa, jag vet inte, jag tyckte det var jättekul. Ja, det var faktiskt Ja. Jag hade ingen aning om. Nej. Men vadå, är det fler djur tror du som har? Delfiner kan... De är ju smarta, inte det världens smartaste djur, eller? Ja, jag tror typ det kanske. Eller något som man har hört när man var liten tror jag. Eller nej, de är smartare än oss. Ingen aning, nej. Inte. Jag vet inte. Men... Nu låter vi jättedöma. Ja, eller oss två kanske. Du vet... Threads. Vet, på Instagram. Precis. Så la mamma ut en fråga som hon fick jättemycket olika roliga svar och kritik på typ. Mm-hmm. Så hon skrev nämligen ut och frågade hur många gånger om dagen folk duschar. Okej. Okay. Mm. Och då var det jättemånga som skrev att de inte duschade varje dag. Alltså att de bara duschade några gånger i veckan typ. Okej. Okay. Så här, alltså typ kanske var fjärde dag och såna grejer. I alla fall. Och då så hade mamma då skrivit någonting mer om det. Alltså så här, att det kanske var äckligt och sånt där. Så att i alla fall så hade det här blivit någon jättegrej av hela det här. Och då sa mamma det att det kanske är en rolig grej att diskutera i podden.
Och jag tyckte också att det var ganska sjukt när hon, jag fick höra att, alltså att det var så många som inte duschade varje dag. Alltså så här, det är väl standardgrej att göra, eller? Absolut att det har hänt att jag, när jag varit bakis någon dag ibland eller varit mått jättedåligt att jag inte har gjort det. Då har man ju anledningen till det. Men en normal frisk människa duschar väl varje dag? Ja, alltså jag vet inte. Jag önskar typ att man kände till lite mer om människor i sin närhet. För jag har ju ingen aning egentligen om hur andra duschar. Förutom du då. Ja. Men jag skulle säga att om jag inte duschar varje dag så känns det inte fräscht. Nej, jag känner mig jätteklädd. Jag vill gärna vara alltså, så här, verkligen nyduschad när jag lägger mig i sängen. Ja, nej, men jag duschar typ 2 gånger om dagen, alltså ibland. Ja, det kan jag också göra ibland. Men minst 1 gång om dagen. Ja, exakt. Minst en gång om dagen. Så att, ja, jag tyckte det var lite kul. Ni får jättegärna kommentera under YouTube. Ja, men för det är ju inte så att man så här, nödvändigtvis luktar svett. Eller så här, att man är äcklig. Nej, det var någon som hade skrivit att mamma då att oj gud vad du måste svettas om du duschar 2 gånger om dagen. För mamma hade sagt att hon då duschar 2 gånger om dagen. Hon tränar ju också. Ja, precis. Hon sa ju det också. Men det handlar ju bara om att det känns ju typ fräscht att göra det. Bara. Precis. För jag är ju så här väldigt, jag går ju också att tvätta händerna efter allting jag rör på typ. Ja. Jag är väldigt så. Det känns som att jag har smuts på mig. Även om det inte är någon smuts på mig så känns det som att jag är smutsig typ. Okej, men jätteintressant. Det var alltså många som inte duschar varje dag. Ja, jag hade typ velat hitta den tråden och läsa den alltså. Ja. Fan alltså, kan jag inte. Men det kanske är normalt. Ja, jag vet inte. Eller uppenbarligen är det normalt. Men det är väl ingen som har bestämt att man ska duscha varje dag. Men det känns ju lite så här. Det känns bara som en oskriven regel. Ja, men exakt. Annars då, vi säger när man byter underkläder nu. Så om folk, jag hoppas att folk byter underkläder varje dag. Ja, det. Och då tycker jag, och om man inte då duschar innan man byter underkläderna. Så menar ni då, ni som inte duschar varje dag. Så, och ni ändå byter underkläder. Så ni sätter alltså på er nya underkläder på en oduschad kropp. Nej, det skulle jag aldrig göra. Nej, visst. Eller så är det jättetaskigt att säga att det är. Jo, man kan ju byta underkläder även om man inte har duschat för att man vill så här mitt på dagen. Ja, exakt. Men jag hade ju inte, och jag hade ju aldrig gått in i duschen och satt på mig ett par använda trosor. Nej, vad fan hade gjort det? Nej, men jag menar typ så här, vi säger att man inte duschar varje dag. Och sen då byter man bara underkläder då. De dagarna man inte duschar. Det känns konstigt att sätta på mig bara nya underkläder på att, utan att då känns det som att jag vill duscha först. Ja, precis. För annars känns det som att då blir underkläderna äckliga på en gång igen typ. Fattar du? Eller det känns så. Ja, exakt. Alltså, ja, jag vet inte. Jag tyckte bara det var lite lustigt att alla inte duschar varje dag. Ja, hur är det där med trosor? Man ska väl typ byta ut alla trosor i sin troslåda typ. Eller du varje halvår eller varje år? Jag vet. Men det där, jag har ju vissa trosor som jag använder mycket. Men sen, jag har ju så många trosor att jag använder dem så sällan. Ja, exakt. Ja, jag också. Typ. Men det där är väldigt, väldigt skönt att ha. Att aldrig behöva tvätta för att få underkläder. Ja, exakt. För så är jag ofta med killar. Ja. Väl. Ja. Att de så här bara, jag måste tvätta för jag har inga rena kalsonger. Ja, det känns. Men vi har ju hur mycket trosor som helst. Ja, jag tror att det är vanligare bland tjejer att man har väldigt mycket underkläder. Ja, 100%. Så är det nog. Ja, det är nog inte så jag ska killa en massa olika kalsonger. Alltså, men underkläder för sig, det är ju alltså jag älskar underkläder. Ja, same. Och trosor. Alltså jag älskar trosor. Okej, nu kommer vi kanske bli lite taskiga. Och det är inte meningen egentligen. Men vi har fått upp på TikTok, eller jag visade dig på TikTok. OS i breakdance. Ja. Det är väldigt luddigt. Jag tror att det var ett skämt. Ja, men alltså så här, OS, det ska ju ändå vara så här, alltså när folk alltså som tävlar i OS, man sitter och kollar på OS, på människor som tävlar i OS, så tänker man att, men gud, det där hade jag aldrig kunnat göra. Ja, precis. Hoppa stavhopp eller whatever, så det där hade jag aldrig kunnat göra. Ja. Men det finns en tjej då som cirkulerar på TikTok. Och det är väl typ första gången man känner att så här, ja, det där hade jag nog fixat. Ja. Ja, nej, jag tror aldrig jag hade fixat det för att jag hade aldrig utsatt mig själv för det. Nej, det hade inte jag heller. Det är nästan elakt, kan jag tycka, att så. Att hon. Jag har lätt hon fick vara med. Men så här, jag vet inte. Alltså det kanske, jag har ju bara sett henne. Jag har inte sett om de andra dansar väldigt mycket bättre. Men jag har ju tävlat i diskodans. Och på danstävlingar så är det ofta hiphop. Kanske inte
specifikt breakdance någon gång kanske, men det var oftast då på den tiden jag dansade i alla fall, så var det liksom hiphop, kanske någon break, det kanske inte var så jättemycket break, men whatever, för eller efter danstävlingen, eller för eller efter diskon. Många av dem var ju så jäkla mycket bättre än det jag såg här i OS. men den här på OS nu då, var det ens breakdance? Alltså ser den ut så? Jag vet inte. För att det såg ut, alltså. Nej, men det var väl vissa steg, men det såg lite ut som när Millie rullade sig i... Ja, men det såg ut som att de bara hoppade runt typ och så här, det var ju jag hade aldrig. Men hon var jättefin, jättegullig, hon var jätteduktig på sitt sätt. Men unik. Ja, det var unikt och jag hade inte förväntat mig det i OS. Nej, precis, det var kanske var det. Men det har ju varit flera märkliga grejer med OS faktiskt. Ja. Men det var kul att hon fick uppleva sin dröm, kanske att hon fick chansen att delta. Ja. Men hur kom hon med? Vad som inte typ såhär gå igenom massa... Eller hur kommer man med? Nej, men alltså jag antar väl att det är liksom världstoppen som ska tävla mot varandra, eller? Eller så wow, man kvalar sig in. Kanske till och med jag klarar av det. Ska man köra breakdance? Kanske blir bäst i världen? Ja, absolut. Ta med Millie. Ja, precis. Ja, nej, ja, det var lite sjukt. Ja, det var faktiskt lite sjukt. Men, men inga ont mot henne. Nej. Hoppas folk inte tycker vi är elaka nu. Nej, hon är säkert jättetrevlig. Nej, men det var intressant. Ja. Det var väldigt intressant väldigt att se det på OS. Dans, för jag såg det på OS, men efter den på TikTok. Det var intressant. Ja, ja, väldigt intressant dans. Det är ju så att under tiden som vi har varit borta så har jag nått 110 000 prenumeranter på min YouTube-kanal. Grattis! Thank you! Ja. Och som lovat så har jag nu en tävling som pågår. Mm. Den kommer dock vara slut när ni hör det här poddavsnittet. Men jag vill i alla fall bara tacka alla som har deltagit. Det har, den har varit så uppskattad, den här tävlingen. Och nu vet jag ännu inte vilka som har vunnit. Men jag kommer ju bland annat åka personligen och leverera väskorna då som jag tävlar ut. 2 stycken Prada-väskor. För att jag känner att jag vill inte packa ner dem i, alltså posta dem. För det känns... Alltså, jag vill ju ge bort hela, alltså, själva påsen och sånt. Det blir, går jättekonstigt att posta det. Så att vart än i Sverige de här vinnarna bor så kommer jag åka dit och lämna. Mm, fint. Så att det blir väldigt roligt också. Bara för mig. Alltså en rolig grej. Ja, nej, men jag är bara så tacksam att den här tävlingen var så uppskattad. Ja, men alltså jag hade varit chockerad annars. Det är otroliga priser. Ja, men jag trodde typ ändå inte att... Jag kände, det är så många tävlingar på Instagram. Jag tänkte att folk kanske faktiskt tog det för givet bara. Ja, det krävs ganska mycket ibland att faktiskt vara med i en tävling. Ja. Alltså jag kan ju se något bara, det här vore kul att vinna. Men alltså, ja, det är inte så att jag delar på story och taggar en vän eller vad man ska göra för det. Men jag menar typ att jag tänkte att folk kanske bara tar för givet ånan till tävling och inte typ så tänker så mycket på att alltså någonting mer. Och inte så att jag hade förväntat mig att folk ska tacka mig på något sätt. Men jag blir typ rörd av hur många som verkligen har skrivit till mig att alltså sin uppskattning till mig och att det här är så fint gjort av mig och sånt. Ja. Och det blev jag jätteglad verkligen av att höra det. Mm. Men det sa jag till dig då när du skulle ha den här tävlingen. Att jag vet fan inte om det är så mycket influencers som gör såna här tävlingar med egna pengar. För du har ju köpt alla de här priserna själv. Mm. Och det är ju liksom märkesväskor, det är Apple-hörlurar och allt möjligt som kostar mycket pengar. Ja. Det känns som att när influencers har typ tävlingar så är det i samarbete med ett annat företag. Eller att det är på den nivån. Ja. Inte att de liksom sponsrar det här helt själv och gör det på helt eget bevåg. Så det är ju jätteunikt i mina ögon och jättestort och fint av dig. Nu vet jag inte om det är så, utan det finns säkert några, alltså, eller många som har gjort tävlingar också, men jag känner inte till någon heller. Nej, och särskilt inte i de prisnivåerna liksom. Väl kul, såhär, eller det är tråkigt. Det är jättefint av dig. Alltså det är ingen annan har gjort det i så fall, men det är det säkert många som har gjort det, bara att vi kanske inte känner till någon. Mm. Men jättekul bara, jag vill verkligen ge tillbaka till alla som ger mig uppskattning. Ja, då vill jag ju visa uppskattning tillbaka. I alla fall, så att det var väldigt, väldigt roligt att ha den här tävlingen nu. Och jag kände att jag ville göra fler tävlingar. För att det var jätteroligt. Vad kul. Nu så kanske vi ska avslöja vår lilla överraskning här. Ska vi börja med att säga att vi får ju väldigt mycket frågor om specifika avsnitt. Mm-hmm. Och det är bland annat om ditt Psycho X. Mm-hmm. Och om... min ätstörning som jag haft. Och de här är nu på
på G. Den, ett av dem har redan spelats in. Och de här avsnitten kommer släppas på Boyd Play. Mm. Och det här är ju då en sida som man måste prenumerera på för att få innehållet. Och vi kommer gå ut med rabattkod och så. Så att håll utkik efter det. Vi kommer ge ut datum som vi, alla videorna, specifika videorna kommer släppas också. Men det kommer senare. Och det här är ju då lite känsligare avsnitt som har dragit ut lite på tiden just på grund av det. Just därför så känns det också typ lite tryggt att släppa dem på Void. För då är det de som kanske har bra intentioner och verkligen är nyfikna och vill lyssna och veta mer. Och kanske förhoppningsvis de som faktiskt tycker om oss. Ja, precis. Som väljer att prenumerera för att kolla på just de här avsnitten. Exakt. Jag tror inte att det är någon som tycker då dåligt om oss som hade velat betala typ för att kolla. Nej, precis. Så vi hoppas att det känns bra. För att det här är avsnitt som är lite känsligare och som nu har vi valt att göra så här då. Ja, så att det blir lite läskigt. Mm. Men kul också. Mm, det var väldigt känsligt att spela in det första avsnittet som vi har gjort nu. Så det blir lite tårar och det blir, men vi hoppas att det tas emot bra när det väl kommer. Ja, det hoppas jag. Och där börjar vi väl ta och avrunda första avsnittet på säsong 3. Ja, välkomna tillbaka. Jättekul att vara tillbaka. Ja, faktiskt. Jag har saknat det här. Sitta och prata lite med dig. Jag med. Så att det blir väldigt, väldigt trevligt. Vi längtar efter er och era fina kommentarer. Ja, för verkligen. Att ni är så fina mot oss. Så att det ska bli väldigt kul att liksom släppa lite videos och få lite bemötande på dem och så igen. Verkligen. Tack i alla fall för att ni har lyssnat eller kollat på det här avsnittet. Ja, tack så mycket. Ni får det så bra. Ta hand om det. Det är så bra. Hej då.